På avdelningen vårdas alla de nyfödda som behöver sjukhusvård. Vårdtiden beror på er bebis tillstånd och kan växla från enstaka dagar till många veckor eller till och med månader. En del bebisar har kortvariga symptom, till exempel andningssvårigheter, gulsot eller låga blodsockervärden. Andra behöver en längre vårdtid, till exempel prematurer. Under babyns vårdtid träffar ni sjukvårdspersonal från många olika specialområden. Sjukskötare arbetar i olika långa skift under dygnet. På avdelningen har vi många läkare som tillsammans med sköterskorna tar hand om er bebis, detta för att garantera en högklassig vård. Vår fysioterapeut ger er instruktioner om hanteringen av bebisen. Laboratorieskötare hjälper oss vid blodprovstagningen och röntgenskötaren kommer till avdelningen för att ta röntgenbilder. Alla finns här för att stödja och handleda er. På avdelningen finns det många olika slag av övervaknings- och vårdapparater som används vid vården av er bebis. Många bebisar behöver hjälp med andningen samt tilläggssyre, ibland också intravenös näringslösning och mediciner. Apparaterna har många olika alarmljud. Sköterskan tar hand om apparaterna och hon vet när hon behöver reagera på de olika ljuden så ni kan koncentrera er på bebisen. Modersmjölken är viktigt för den nyfödda. Därför är det så viktigt att amningen och pumpandet av bröstmjölk påbörjas så fort som möjligt. Ifall er bebis inte orkar suga får hen mjölken via en näsmagsond. Er bebis kan behöva donerad bröstmjölk eller modersmjölksersättning. Det finns en modersmjölkscentral på barnkliniken som samlar upp, hanterar och administrerar den donerade bröstmjölken. Den donerade bröstmjölken är alltid pasteuriserad och därför säker. Som föräldrar är ni viktiga för oss och samarbetet med er är värdefullt. Tillsammans tar vi hand om er bebis välbefinnande. Vi önskar att ni är närvarande på läkarronden och berättar om er bebis tillstånd och därmed deltar i vårdplaneringen. Så fort det är möjligt önskar vi att ni deltar i vården av er bebis under handledning av skötaren. Ni kan delta i små vardagliga saker som beröring, blöjbyte och genom att trösta bebisen. Vi vill också att ni som familj får tillbringa tid tillsammans. Vid behov kan ni kalla på skötaren via en larmknapp. När bebins tillstånd är stabilt kan ni ge henne känguruvård. På avdelningen finns det familjerum där ni har möjlighet att övernatta. På vår avdelning fungerar en finskspråkig föräldragrupp som träffas en gång i veckan. I gruppen pratar vi om gemensamma erfarenheter samt delar ut information över en kopp kaffe. Ni är alltid välkomna hit dygnet runt.
Vi finns här för att stödja er på vägen till föräldraskap.